Ni har varit i Svartsjön många gånger förut, eller? Nej, nej, det har ju varit stängt i 20 år. Och nu, skulle jag vilja bara säga, vad kul att, att alla följer med. Och även nya... Var det inte öppen för 2 år sedan? Nej, aldrig varit öppen för allmänheten. It's a bad place. Don't go there. Jag har hört av någon död här. Visste du det? Det finns inget bevis på att någon har mördats. Ingen har fällts för någon mord här. Snabba, snabba. Någon har lagt ett anonymt bud på anläggningen. Så de enda som vet att vi skulle kunna köpa det här, det är vi. Jag må ha pengar, minne. Dag, släng din folk här. Du må få dig veckor, känner du? Dag, då kan du få din pengar. Men för fan! Vi kan inte hitta Oswald. Vi måste hjälpas åt att leta utanför. We need a couple of more days to get everything ready. Oj. Fjällgutten här ska precis dra härifrån. Det är därför de inte ville ha vi skulle vara här. Och Erkli, han har varit med på det. Det är möjligt att den står på vägen. Sätt dig på din skoter och ta med din fucking jävla bror och dra från den här anläggningen nu. Nu är det ditt ansvar. Det är bevist att vi är genetiskt programmerade till att lyfta i flock. Vi klarar oss bäst hvis vi arbetar samman. Får väl visa det med mig allvar. Okej, från är det för sent.